Hej allesammans och välkomna till ytterligare en adventskalenderöppning på min kanal. Om du inte vet vem jag är, hej hej, jag heter Margareta och jag brukar året runt göra skönhetscontent, men så här års så öppnar jag adventskalendrar och vi börjar närma oss 100 stycken adventskalendrar 2021 och I'm very excited. Idag är det en riktigt dyr grip som vi ska prata om och det är inget mindre än YSL. Och YSL är en riktigt dyr och den är så himla fin. Det här är antagligen en av de vackraste kalendrarna hittills i år. Om man är en märkesnörd så kommer man att älska den här. Den var lika fin förra året, om inte ännu finare. Nej, den här är ännu finare. Men den är så himla fin och den kostar helvetes mycket pengar. YSL är ett high-end märke utan dess like. Och ja, det går inte att försvara priset, men det går ändå att förklara priset. Förra året var jag riktigt nöjd med YSLs kalender och det tror jag att jag kommer vara i år också. För det är väldigt liknande layout på den och jag kan gissa att innehållet är lite liknande förra året. Och jag gillar YSL, så det ska bli jättekul. Så att jag hoppas att ni är taggade på dagens kalenderöppningsvideo. Låt oss börja med lucka nummer ett. Glöm inte bort att prenumerera omedelbums om du är här i lucka nummer ett. Jag ska vända på dem så att jag inte behöver leta bland så många. Ska vi se här då. I första så är det ett O. Det här är deras Tatouage Couture Velvet Cream i rött. Det är alltså ett, den här formulan är mer som en mousse på läpparna, så det är inte riktigt ett liquid lipstick, det är inte riktigt ett glans, utan det är ett velvet cream i mitten och det är en sån här bubblig röd färg. Jag skulle säga att den går lite mer åt varmt än någonting annat, men den är jättefin. Super nice. Jag är ganska säker på att jag har 201 i fullstorlek faktiskt. Supertrevligt. Jag kan säga det nu, för er som är allergiska mot små storlekar, ni behöver inte titta på den här videon, för det är vad det är. Men det här är också, jag tycker ändå att värdet är bra på den här. Jag måste säga att jag tycker det, alltså utan att ha sett innehållet i år och utgå från tidigare erfarenheter, så hoppas jag att den här håller samma kvalitet som det har gjort tidigare. Låt oss hitta nummer två. Nu ska vi se här. Där har vi lucka nummer två. Alltså den är så snygg i år. Jag undrar vad temat är, alltså varför, ja, jag vill veta alltid varför de har gjort som de har gjort. Det här är en borste. Oh, det här är en YSL Kabuki. Det är i alla fall en ordentligt engraved och den är så mjuk. Jag tror att det här är deras vanliga, alltså det är inget sånt här private label bara för kalendern, utan den är väldigt lyxig, väldigt mjuk, väldigt fint klippt. Very, very, very lush. Mm-hmm. That's pretty. Oj, papper slänger vi iväg. Trean då, den har vi här uppe. Den är inte så tjock kalendern, så att jag förväntar mig inga stora storlekar. Här tror jag att vi har en doft. Inga superstora storlekar i den här. Det har vi. Vi har Black Opium i 7,5 ml. Jag älskar parfymprover, tester som kommer i, alltså som parfymen ser ut som full storlek i liten storlek. Black Opium är ju en otroligt populär kalender, eller parfym. Jag tycker att den luktar jättegott. Det är inte en personlig favorit, men den är jättetrevlig. Alltså jag förstår varför det här är en så otroligt populär kvällsparfym, för den är väldigt sexig och väldigt, väldigt feminin liksom. I love this one. 7,5 ml. That's fine. 4. Men vi fick ju lite fullstorlekar förra året, så lite hoppas vi på. Här tror jag att vi har den första fullstorleken. I den första så har vi Fresh Glossy Stain i 618. Det här måste vara något nytt, eller? Åh! Kolla vad snygg, i en fullstorlek. Åh! Alltså säg vad man vill, men är inte YSL sexigt? Alltså, jag är inte en märkesperson. Jag förstår varför folk tycker typ att mode och märkes är sånt är roligt, men jag är inte så himla sån, men det här är alltså YSL, det är sexigt. Det här är alltså en stain lipstick, Waterstein. Den här ska jag 100% behålla. We are doing that. Förra året lovade jag er ett fullt ansikt med YSL. Jag tror inte att jag har gjort det sedan dess, men jag har ett fullt ansikt med YSL. Så perhaps we'll do that real soon. Alltså jag är så taggad att få återgå. Jag älskar öppna kalendrar, jag tycker det är jättekul. Jag tycker att det är så kul att ni tycker att det är kul, men jag längtar tills vi kan göra vanliga videor igen. Men det är liksom inte hållbart att lägga upp ännu fler videor när jag lägger upp 2 adventskalendrar om dagen liksom. Men snart mina vänner, snart. Very excited, våran första fullstorlek har vi alltså fått. Lucka nummer 5, där har vi någonting mer tror jag kanske i fullstorlek. Det är deras The Slim Sheer Matte Lipstick. Sheer Lightweight Matte Lipstick i 112. Snälla inte rött nu då. För det första, holy fuck vad snygg. Åh! Kolla vilken fin färg!
Oj vad fin. Så jävla snygg, den är så tung den här komponenten också. Så himla snygg. Oh my god, I am keeping you. Den heter Raw Rosewood 112. Oh, lux. Två fullstorlekar. YSL har otroligt mycket läppstiftsformula, så jag är inte chockad över att det är de som kommer i fullstorlek. Sex har vi här nere. Det är något mer i fullstorlek. Ett till, men gud. The Slim Sheer Matte Lipstick i Bare Burgundy 107. Samma sexiga, sexiga förpackning. Åh, oh, gud. Det är som en mörk röd, typ lite matchande min topp. Så jävla snygg burgundy. Vi har alltså fått 4 läppprodukter, men 3 i fullstorlek. Och det här, jag betalade alltså nästan, jag betalade 4000 tror jag nästan, för den här kalendern. Så jag är glad att vi får lite fullstorlekar. Absolut. Och jag är glad att det här är en sån typ av formula, så här vanlig matte lipstick, det är det jag använder allra oftast. Eller glans, läppglans, vanligt läppglans. Okej, vi går vidare, lucka nummer 7. Vi har någonting mer fullstorlek. Det här är Rogue Pure Couture Pure Color Satin Radiance. Det är också en läppprodukt eller? Åh, oh, lägg av. Oj, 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 vad snygg färg. Oj, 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 vad snygg färg. Och fullstorlek igen, okej, okay, I'm so excited. Alltså ni kommer få se så mycket YSL. Den heter Audi. Nej, det kan inte jag ens uttala. 93 i alla fall. Ni kommer se så mycket full size YSL läppstift. I'm excited. Men som sagt, jag kan ju säga det nu. Om du inte gillar läppstift så kommer du inte gilla den här kalendern. Men I am all about it. Och det känns så lyxigt. Här har vi något litet bebis igen. I lucka nummer 8. Och i lucka nummer 8 så har vi deras Hydra Bounce Lotions Essence Pure Shots. Den här är jättepopulär. Det är som en lystergivande toner kan man säga. Superpopulär. Kul, väldigt liten storlek. Very small size. 9, där har vi något igen. Ah, den här fick vi också förra året tror jag. Det här är ifrån samma serie, Pure Shots, deras Night Reboot Serum. Och den har glycolic acid som alltså exfolierar huden. Och kaktus. Jag vet inte riktigt vad kaktus gör. Åh, så fancy. Det är en dubbelfasad serum. Night Boost. Inte jätteliten. 7 ml. Jo, det är fan litet. Speciellt i de här summorna. Mitt hjärta. Men det är lugnt. Bara det kommer lite fler fullstorlekar så är de förlåtna. 10 då. Oj, oj, oj. Jag längtar till 15. Den ser stor ut. 10 har vi där. Okej. Okay. Vad tycker ni hittills då? Lämna ni kommentarer. Vi har ett litet läppstift, alltså de här är så söta. En till mörkröd. Do we really need? Vi har fått 4 röda nu. Men en jättefin röd. Det här är Roche Pure Couture i 1966. So pretty. Super super pretty, but still. That's a lot of reds. 11. De är lite svåra att få ut om jag ska vara ärlig. Aj, aj. Vi har något fullstorlek. När de är guldkartong så är det fullstorlek, har jag insett. Det här är blur, det är inte fullstorlek, men det här är i alla fall en lite större. Det här är deras blur primer. Jag har den här i fullstorlek. Den här är faktiskt jättetrevlig. 10 ml, det här är deras, ni vet, guld så. Det är en väldigt blurrande primer utan att vara väldigt, väldigt silikonig. Man får också lite lyster, den är väldigt illuminating och väldigt, den här är skithärlig och 10 ml kommer du ganska långt på. Den här är ju fruktansvärt bra resestorlek. Stor chans att jag behåller den här för att jag tycker om den väldigt, väldigt mycket. Jag har inte älskat den här typen av primer tidigare. Men jag gör verkligen det nu. Så roligt, 10 ml är helt ok. Det får jag säga. 12 har vi här. Mascara tror jag kanske. Eller mer läppprodukter kanske. Nej då, vi har mascara och det är YSL's. Nu ska vi se, Mascara Volume The Curler. Jag har testat några YSL mascaror, men jag tror kanske inte att jag har testat den här. Om jag tittar på färgen så tror jag kanske att det här är en av deras nyaste mascaror. Och den har jag nog inte testat. Men roligt med en mascara. Jag hoppas att vi får en fullstorlek mascara i någon av dem. Det skulle vara väldigt kul. Det kanske, nej jag tror inte det får plats en fullsize mascara i någon. Den skulle vara 15 då. 13, åh, vi har fått en till doft tror jag. I 13 så har vi fått deras Mon Paris. YSL Mon Paris. Den här känner jag inte igen. Jo, det gör jag. Åh, så gullig. Den här fick vi nog förra året också, tror jag. Åh, den luktar gott. Väldigt sofistikerad vuxen blomdoft.
But it smells delicious. Jag är lite täppt i näsan idag, för jag fick en allergichock igår kväll som standard som vanligt. Så jag är lite täppt i näsan idag igen. Så, men jag ska absolut spara mig, jag älskar den här typen av parfym. Let's put it in, nu är det 15 nu. Ja, det var en fullstorlek här i, men det var nog ingen mascara. Det är en till läppprodukt. Lägg av. The Slim Sheer Matte i 101, inte en till röd. Då tycker jag inte att det är kul längre, men alltså de är så snygga. Det är en till röd. Lägg av! Jag kan inte hålla masken på det. De är jättefina, men jag kommer inte behålla alla röda. Jag kommer definitivt behålla några utan fullstorlekarna, för de här är så snygga och lyxiga. Det här är 101 Rouge Libre. But I don't need another red. Så mycket röda läppstift har inte jag, trots att jag har det ganska ofta. För att jag tycker det är jättesnitt. Vi har på det över 14. Åh, vad jag ner på mig nu. I 14 så har vi, ni får tänka att de här var i fel ordning. I 14 så har vi ett till Don't Be Shocked Now lipstick. Och den är röd! Fick vi inte, var det inte den förra röda också? Ja, det är två olika röda faktiskt. Okej, om du inte gillar rött läppstift. Det här kan ju vara en rolig kalender att gå ihop med dina polare och köpa om man vill ha lite YSL läppprodukter. Kanske gå ihop kanske med din familj eller någonting och dela upp det. I don't know. Eller om du älskar röda läppstift, vi har en till. Rogue Valapsh Shine Ready to Care Shine Lip Color i 91. Åh, det här är den bästa formulan från YSL. Det är bara det. Gud vilken fin färg, 100% ska jag behålla den här. Det här är som en sheerer variant som är lite glansig. Eller mycket glansig, de är så himla fina. Den där I'm keeping, det här är nog min favoritformula. Dock är jag väldigt taggad på de här sheer lipstick, de här matta. För att jag gillar ju den typen av läppstift väldigt mycket. Men som sagt, det här är ju ingenting för någon annan än en läppstiftälskare. Resten spelar ingen roll när det är så här mycket läppstift. Spelar ingen roll vad mer de har tryckt in, det här är ju en läppstiftskalender liksom. 17 då, i lucka nummer 17 så har vi en mascara och det är deras mascara volume. Vad fan är det för skillnad på de här då? Mascara volume the curler och mascara volume den vanliga. Jag antar att det är skillnad på wanden. I don't fucking know. 18, där har vi en till. Åh, det är Rockstar. Det här är också i samma typ. Det här är Rouge Volapche. Man säger ju inte så, jag vet inte varför jag försöker. Men det här är Rock and Shine. De är lite skimriga och har en stjärna i mitten. Jag har två, och det här är en röd till. What a shocker. Väldigt många röda. Men väldigt, väldigt fina, och det är väldigt mycket fullstorlek. Och de här är inte billiga alltså. De här är så trevliga, jag har en som är väldigt nude. Den är alltid slutsam, den finns inte att köpa någonstans. Så jag använder typ inte den längre, för att ni blir så jävla arga. För det är få läppfärger som jag blir frågad om så mycket när jag har den på mig. Och det är ett YSL läppstift. Jag tänkte se om det låg här framför mig, men jag har nog lagt in det i skåpet nu, de här är så fina. Men jag måste gå igenom dem ordentligt sen, för jag kan inte ha så här många röda läppstift alltså. Det är fan cray, jag kan inte behålla så många. Men några stycken ska jag absolut behålla. 19. Parfym igen eller? Det är Tuxedo. Det är en marknadsfört till män eller? Jag tror det, eftersom den heter Tuxedo. Åh, jävlar vad gott det luktade. Definitivt marknadsfört till män. Men jävlar vad gott det luktade. Den ska jag spara till Fredrik. Roligt! 20. Det här är nog en av de dyraste jag köpt i år. Inte den dyraste, men en av de dyraste kalendrarna som jag har köpt i år på egen hand faktiskt. I lucka nummer 20 så är det en kajalpenna. Och det är en YSL Waterproof Eye Pencil i svart. En gelpenna i svart. Det är väl ganska standard. I de flesta sminkkalendrar så kommer i alla fall en svart kajal och mascara. Och det är klart att YSL ska ha även det. 21. Mer läppstift. Är det mer röda läppstift så dör jag. Det är mera röda läppstift. Vad i helvete? Har ni inga andra färger på era läppstift? Jag har inte fått ett enda typ så här rosa eller fuchsia eller brunt eller... Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag kan liksom inte bli glad för ett åttonde rött läppstift liksom. Jag kan inte. 22 har vi lite mer hudvård i, och det är Pure Shot Light Up Serum, och det är deras mov och vitamin CG Marshmallow. Okej, samma storlek som det andra serumet.
Ingen aning, jag kan inte säga någonting. Jag visste inte ens att de hade det här. Jag visste om det andra, men jag visste inte om det här. I don't know, it's a serum. 23, näst sista luckan då. Där har vi en parfym och det är Libre. Och den här luktar ju också jättegott ifrån YSL. Men återigen, inte en favorit. Jag la kartongen där, den ska jag plocka upp sen. Det här är jättefin, jag älskar hur de har paketerat dem här. Det är så himla fint. 7,5 ml igen antar jag. Ja, den här luktar så gott, men det är återigen inte en min parfym. Jag tror att YSLs parfymer är lite för vuxna för mig. Jag är lite för mycket, typ tonåring är min favoritdoft för att älska YSLs parfymer. Men den här luktar ju så himla gott också, det är bara inte min favoritdoft. Och så i sista då, lucka nummer 24, så har vi ett litet läppstift till. Ja, nej, kanske inte. Nej, vi har en parfym till och det är Saharine. Den ser ut precis som Tuxedo. Oh, luktar jättegott. Men jag vet ingenting om den här så jag kan inte säga. Det står bara att det är en musk. Musk. Exciting, I will smell that. Okej, jag kan säga att de enda fullstorlekarna som man får den här är ju läppstift. Och det betyder ju att om du inte gillar läppstift så kommer du ju givetvis inte att gilla den här. Så kan man ju säga. Det är ju inga konstigheter. Med det sagt också så kan jag säga att jag tror att den här är en otroligt prisvärd att köpa ihop med några olika fas. Och YSLs läppprodukter kostar mellan 3 och 5, 600 kronor. Så att jag tror att du ganska fort kommer upp i de här pengarna. Så att för den sakens skull så tycker jag att värdet är. Men för mig blir det så här, shit, hur många röda läppstift behöver jag? Men vissa människor älskar röda läppstift också. Som min kompis Luvan, hon använder det varje dag om hon får. Året runt. Och för de människorna, hon ska definitivt få några av den här. Jag hoppas inte Luvis tittar på den här. För att då ska jag ge henne dem i smyg. Och om du tittar på det här Luvan, låtsas som att du inte tittar på det här. För att hon ska definitivt få en eller två röda läppstift. Jag ska bara komma ihåg det också. Kom igen nu då. Men tack för att ni tittade på dagens video. Berätta jättegärna här nere vad ni tyckte om den här kalendern. Och glöm inte bort att gå bort på mina andra kalendervideor här på kanalen. Och tävla om lite kalendrar ni också. Tack för att ni är här. Ha det bra. Hej då.